foto, Mikael Reynolds, EPA, TT, EPA TT Nyhetsbyrån Vita huset i Washington DC. Foto, Mikael Reynolds, EPA, TT, EPA TT Nyhetsbyrån Vita huset i Washington DC. Foto, Mikael Reynolds, EPA, TT, EPA TT Nyhetsbyrån. Den senaste tiden har hårda ord riktats mot Trump från både senatorer och egna ministrar, och presidenten ger gärna svar på tal. Foto, Alex Brandon, AP TT Nyhetsbyrån. Den senaste tiden har hårda ord riktats mot Trump från både senatorer och egna ministrar, och presidenten ger gärna svar på tal. Foto, Alex Brandon, AP TT Nyhetsbyrån. Jag hatar alla i Vita huset, ska Trump ha sagt till sin säkerhetschef enligt tidningen. Medarbetarna kämpar nu med att tygla en allt mer ofokuserad president, enligt källor till Vanity Fair. Den senaste tiden har hårda ord riktats mot Trump från både senatorer och egna ministrar, och presidenten ger gärna svar på tal. Vita huset är en lekstuga, i alla fall om man ska tro den republikanske senatorn Bob Corkers utspel mot presidenten på Twitter i veckan. Trumps vårdslösa hot kan leda till ett tredje världskrig, förklarade han i en intervju med New York Times. Uttalandet kom efter flera turer av hårda ord mellan senatorn och president Donald Trump. Även presidentens utrikesminister, Rex Tillerson, ska ha gett presidenten en känga. Enligt uppgifter till NBC News ska Tillerson varit så arg att han kallat presidenten för idiot efter ett bråk i Vita huset. Trots att uppgifterna dementerades fortsatte presidentens pepp på uppgifterna i en intervju med Forbes. Om man sa så antar jag att vi måste jämföra IQ-test. Och jag kan säga dig vem som kommer att vinna, sade han.